Ja, god morgon och välkommen till dig, Jimmy Åkesson. God morgon. Om vi börjar med en rykande aktuell fråga, nämligen ett eventuellt svenskt medlemskap i NATO. Så igår sa ju försvarsminister Peter Hultqvist att Sverige kan räkna med att få skydd från andra NATO-länder under den här tiden som en eventuell svensk ansökan ska behandlas. Påverkar det här beskedet dig i din bedömning om Sverige ska gå med i NATO eller inte? Ja, det är en av de saker som är helt avgörande, att vi kan få just säkerhetsgarantier. Vi har ju sagt att tyvärr blir det nog Finland som avgör om Sverige går med i NATO eller inte, därför att vi ligger så långt efter i processen. Finland har kommit mycket längre. Nu har vi på slutet här hakat på den, vilket är positivt, men vi hade kunnat förutse det här och vara lite mer rappa på bollen. Men nu blir det Finland. Och för oss är Finlands vägval helt avgörande. Väljer Finland att gå med, då måste Sverige gå med. Vi kan inte stå utanför NATO ensamma i den här delen av Europa. Men det är klart att även säkerhetsgarantierna är en sån del som också blir avgörande. Kan vi inte få sådana, då blir det oerhört riskabelt såklart att välja att ansöka om NATO-medlemskap. En konsekvens av NATO-medlemskap, det är ju att man kan tvingas skicka unga svenska män och kvinnor att strida för ett annat NATO-land, till exempel Turkiet. Är det inte ett tillräckligt starkt argument för att inte gå med i NATO? Eller vad tänker du om det? För oss har det alltid varit ett tillräckligt starkt argument för att behålla alliansfriheten, inte gå in i Atlantpakten. Sen har ju säkerhetsläget förändrats, inte minst då sedan den 24 februari. Det ser helt annorlunda ut. Finland är som sagt på väg in i NATO. Vi ser också hur Ukraina står ensamma. Omvärlden skickar vapen, vi skickar pengar, vi skickar andra förnödenheter. Men kriget måste de hantera själva. Och sannolikt skulle Sverige hamna i samma situation om vi som en isolerad ö här i Norden är det enda land som står utanför NATO. Och då måste man välja vilken princip väger över den andra. Och den absolut viktigaste avgörande frågan är ju Sveriges säkerhet, svenska medborgares säkerhet och trygghet. Och den kan vi inte garantera med den ytterligt begränsade försvarsförmåga som vi själva har. Mm. Vi ska gå vidare lite grann. Ni har kommit med en rad åtgärdspaket här den senaste tiden. Vi ska börja med det som kom igår. Det handlar om att motverka parallellsamhällen. Bland annat så vill ni bygga bort utsatta områden genom ny stadsplanering och renovering. Danmark är en förebild. Kan du berätta lite mer konkret, hur ska det här gå till, tänker du? Det är många, inte minst blåljusmyndigheter, som har klagat på hur de här områdena är planerade. Man har svårt att komma fram med utryckningsfordon. Det är förslummade områden i väldigt hög grad. De är nedgångna. Det är klart att det är ingen bra miljö om man nu vill bygga bort segregationen, utanförskapet, få människor att känna delaktighet i samhället. Hur mycket pengar tycker du man ska satsa på det här? Ja, men det här är dyrt att renovera. Det är ju ett långsiktigt projekt. Såklart, det är inte så att man kan renovera allting på en gång. Och det är inte så att staten eller skattebetalarna ska behöva ta hela kostnaden heller. En väg är ju att renovera. En annan väg är att riva och bygga nytt. En tredje väg är ju att omvandla till exempel bostadsrätter i de här områdena. Det har visat sig vara väldigt framgångsrikt på många håll att man blir helt enkelt mer mån om sitt bostadsområde om man också har del av ägandet. Så att det finns olika vägar framåt här, men jag tror att alla inser att vi behöver göra någonting åt de här områdena. Du nämner riva här och det har ju kommit upp i debatten. Folk hajar till lite. Vad sa han? Riva? Det kan alltså bli läge för det, menar du. Finns det något område redan nu som du ser som skulle kunna rivas? Nej, inte alls. Men vi är öppna för att göra det också. Det har man pratat om i Danmark. Jag besökte Skäggetorp utanför Linköping för bara någon vecka sedan. Och där pratar jag också lokala politiker om precis samma sak. Alltså att det, i vissa fall kan det nog vara det som behövs. Men just nu har du ingen tanke på vad det skulle kunna vara för... Nej, men alltså jag tycker inte att det är jag som ska avgöra det. Många av de här områdena är ju kommunala egendomar. Det är inte så att jag kan gå in och tala om vad de ska göra med det. Men det vi kan göra från statens sida är väl att skjuta till resurser. Att förenkla lagstiftning och den typen av åtgärder. Om man nu vill riva så kan man få pengar från statligt håll. Till exempel skulle man kunna få det. Ett annat förslag handlar om förskola för barn med två utlandsfödda föräldrar. Ni pratar om tvingande förskola. Mm. Är det samma sak som obligatorisk förskola? Ja, det blir det ju i de här områdena för framförallt då barn med en viss bakgrund. Och det har ju att göra med att vi tycker att framförallt unga flickor får en dålig start i livet. Många gånger man hålls tillbaka av
hedersstrukturer eller andra typer av kulturella fenomen som vi kanske inte betraktar som typiskt svenska utan som är hemma i en annan del av landet, där man inte får samma möjligheter och samma start i livet som pojkar många gånger. Det kan vara bra för språkinlärningen också kanske? Det är bra på väldigt många sätt att de här barnen hamnar i förskola, och därför menar vi att det kan finnas en poäng med att det är obligatoriskt i de här delarna. Men om det då är föräldrar som inte vill släppa ifrån sig sina 3-4-åringar till förskolan, hur ska man få dem dit? Ja, men då får man ju jobba med olika typer av incitament. Det är klart att om man inte följer lagstiftning, om man inte följer myndigheters beslut och så vidare, ja, då får man ju räkna med att man kanske får lite färre förmåner och att man kan jobba med bidragsbiten och den typen av åtgärder så att man helt enkelt... Vad skulle det kunna vara för bidrag som försvinner då, ja, men, om man skickar sitt barn till förskolan? Det beror på vad man har för bidrag naturligtvis, men jag, för mig så är det absolut mest avgörande att människor som inte har en del av majoritetssamhället, som lever i ett ständigt utanförskap, att de får en möjlighet att bli en del av majoritetssamhället. Och då måste man ta till okonventionella åtgärder om det ska vara möjligt på lång sikt. Kan det gå så långt att polisen får åka hem och hämta de här barnen? Alltså det sker väl redan idag i olika typer av fall där socialtjänsten är inblandad. Men ytterst är det ju socialtjänsten som får hantera den här typen av ärenden. Men även om det är 3-åringar ska polisen åka och hämta dem? Om det är socialtjänsten gör bedömningen att det är det som krävs så gör man ju det. Men det är ju inte polisens sak i första hand utan det är socialtjänsten som sköter den typen av frågor. Men du tycker det är okej ändå? Mm. Ja, alltså, det är klart att man kan ju värdera det på olika sätt, men om man tycker att det är viktigt att barn får en möjlighet att träffa andra barn i förskola, lära sig språket, få en bättre start i livet och föräldrarna väljer att göra tvärtom, ja, då har ju samhället ett ansvar att gå in med de tillbudstående medel som finns. Vi ska gå vidare till ett annat åtgärdsprogram som kom för några veckor sedan, och det handlar om... Det kom efter de här våldsamma upploppen under påsken då hundratals poliser skadades, som SVT har kunnat visa. Det var 30 punkter då, och bland annat skrev ni då, citat, vi vill trycka tillbaka samhällets fiender och återetablera svensk lag i hela Sverige. När man läser det undrar man, tycker du att Sverige är laglöst på sina håll? Ja, det är det, och det blir alldeles uppenbart när vi ser tv-bilder på poliser som tvingas retirera och de här då kravallgängen som det är fråga om här vinner mark, trycker tillbaka våldsmonopolet. Det är ju ett gigantiskt hot mot rättsstaten och så får det inte se ut. Nej. En av de här 30 punkterna är att ni tycker att myndigheter ska kunna utvisa hela familjen, dra in deras uppehållstillstånd alltså, även om bara vissa enskilda personer i familjen begår brott. Och det ska röra sig om allvarlig brottslighet då. En allmän princip i hela västvärlden är ju att man ska straffas utifrån sina egna handlingar. Varför är det viktigt att frångå den principen just nu, just i Sverige, tycker du? Det här är ju inte fråga om något straff. Att ha ett uppehållstillstånd i Sverige är ju ingen allmän rättighet, utan det är någonting som man får för att man bedöms ha ett behov av det. Man kanske har ett skyddsbehov, eller så får man det för att man har just familjeanknytning och så vidare. Och det är klart att det kan ju dras in om man inte sköter sig, eller till exempel då, om man inte håller reda på sina ungar. Utan låter man ungarna vara ute och kasta sten på polisen och elda polisbilar, då kommer det att få konsekvenser. Och jag tycker att det är en fullt rimlig konsekvens. Men kan det även vara så att man har en lillebror som har begått ett brott eller något liknande, ett allvarligt brott, och själv studerar man på universitet och sen så får hela familjen lämna. Men det här är ju primärt riktat för att stärka föräldraansvaret. Det vill säga föräldrarna måste ta större ansvar för vad deras ungar ägnar sig åt. Och tar man inte det ansvaret, då får man också vara beredd på att ta konsekvenserna av det. Då har vi ju dels föreslagit att skadeståndskraven ska vara fullt ut finansierade av föräldrarna, till exempel om deras barn inte kan betala det de har åsamkat till skada. Men vi pratar också om indragna uppehållstillstånd och en del andra åtgärder som behöver vidtas för att föräldrarna ska ta sitt ansvar. Det har ju kommit en del kritik mot det här förslaget. Man pratar om kollektiv bestraffning. Integrationsminister Anders Ygeman säger att kollektiv bestraffning, det återfinns i sharia-lagar. Det hör inte hemma i Sverige.
Hur ser du på den kritiken? Ja, det här handlar ju om att snarare stoppa utbredningen av sharia-lagstiftning i Sverige. Det vill säga att vi ska inte ha människor som lever årtionden utan att bli en del av samhället, utan att lära sig språket, utan att försörja sig själva, utan att på något sätt ta del av majoritetssamhället. Man ska inte kunna leva så i Sverige och samtidigt fullt ut kunna ta del av samhällets alla förmåner. Jag tycker det är en orimlig hållning. Mm. Ska gå vidare nu. Vi ska prata om regeringsfrågan som ju brukas prata om lite då och då. Och nu är det bara 4 månader kvar till valet den 11 september. Först ska vi bara titta igen här på opinionsundersökningen från Novus som SVT publicerar idag. Den visar att Sverigedemokraterna skulle få 17,9% av rösterna. Det ser vi där nere i bild. 17,5% hade vi valet 2018, så det är en liten uppgång där. Men vi ska raskt gå vidare och titta på mandatfördelning och hur den skulle se ut. 68 mandat skulle ni få med 17,9% av rösterna. Och så här ser fördelningen ut mellan blocken just nu. Jag tror vi ska få upp en bild. Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna som regeringsunderlag får 169 mandat. Och Socialdemokraterna, Vänsterpartiet och Centerpartiet 180. Vad tror du om era möjligheter att byta regering efter höstens val? De är goda. Det här är ganska jämnt. Mycket kommer ju handla om huruvida de här två väldigt små partierna kommer att ta sig över riksdagsspärren eller inte, och det kan avgöra hela valet såklart. Tror du att det blir det som blir avgörande? Ja, det kan bli avgörande. Jag tycker att det har ju varit jämnare, ska man säga, mandatfördelningen vad det ser ut. Det har det. Samtidigt så ser det lite olika ut. Det är ganska små förflyttningar här, och det är klart att valrörelsen har inte riktigt dragit igång än, så att jag tycker vi har ett väldigt bra utgångsläge för ett maktskifte. Och jag tycker att regeringens politik och regeringens 8 år av misslyckande borde rimligen spela oss i händerna när det närmar sig. Kommer du kräva att Sverigedemokraterna sitter med i en moderatledd regering? Vi vill sitta med i regering. Vi vill framförallt ha maximalt inflytande utifrån vårt valresultat. Vi vill ha så stort genomslag som möjligt för våra profilfrågor, det som vi lovar våra väljare. Och det är klart att bästa sättet att få inflytande är att ingå i en regering eller att leda en regering. Vad vill du själv ha för ministerpost? Ja, men för mig så är det politiska sakinnehållet ändå det avgörande. Det vill säga, vad kan vi få ut av de röster vi får? Hur kan vi på bästa sätt förvalta det förtroende som väljarna har gett oss? Och då har vi lite olika. Vi skulle kunna stå utanför också. Men vad regerings- Många menar ju att det kanske till och med är ett bättre sätt att effektivt påverka på. Men vilken ministerpost skulle du gärna vilja ha om du nu skulle sätta dig i en regering? Statsministerposten. Mm. Men det kanske blir svårt om Kristersson leder regeringen. Det är väljarna som bestämmer det. Det är ju inte vare sig jag eller Ulf Kristersson eller någon annan för den delen. Utan det är har du redan väljarna. Pratat med Ulf Kristersson? Jag har pratat massor med Ulf Kristersson, men just den frågan känner jag att den kan inte vi lösa ut på egen hand, utan den får väljarna avgöra. Du, vi ska strax avsluta här, men vi har ändå 3 snabbfrågor som vi tänker ställa i de här partiledarutfrågningarna. Och du får försöka svara så rakt du kan. Vad tycker du är ett rimligt pris för 1 liter bensin? Vet du vad det kostar idag? Just idag vet jag inte, för det där ändras ju hela tiden. Men alltså ett rimligt pris. 20 kronor och 18 öre. Ja, och det är ju åtminstone alldeles för högt. Alltså att en 10-12 kronor känner jag skulle ju kanske vara rimligt. Sen är det, det är en rejäl sänkning. Vi vill ju sänka dieselpriset med 10 kronor vid pump. Och det här var lite 5-oktanig bensin. Ja, och det är ju då den så kallade reduktionsplikten betydligt lägre. Så att när vi tar bort den så blir det inte samma sänkning. Men nu frågar du vad som var rimligt. Och då tänker jag lite mer så här, vad vore rimligt. Sen 12 spänn ungefär. Vi får hasta på här, för snart är det slut. En till fråga med biltema då. Vad stör du dig mest på? Bilister som inte kan köra rätt i rondeller eller personer som kommer för sent till möten men ändå börjar med att avbryta hela mötet? Alltså, vi har väldigt få rondeller i Sölvesborg. Och de få vi har, de klarar man att köra i. Så jag får nog välja nummer 2 här. Det kanske är fler på Sverigedemokraterna som kommer för sent till möten. Det brukar vara ganska vanligt på olika arbetsplatser. Sist här nu då. Vilken annan partiledare skulle du helst vilja ta en öl med? Magdalena Andersson. Och varför? Därför att hon är statsminister och då har man stora möjligheter att påverka henne. Mm. Vad ska ni prata om då? Vi kan väl börja prata om trygghetsfrågorna och gängkriminalitet och sånt där de har misslyckats i 8 år. Tack Jimmy Åkesson för att du kom hit. Tack.